letar runt här. Där, vad är det då? Perfekt. Där reagerar inte. Där har du ju bästa. Det kan ju vara en ny fiskpist. Ja. Eller så är den det. Man vet ju inte, men däremot så är den ju... Alltså... Ja, den högg! Den högg! Helt jävla sjukt! Stenhårt tung! Den är tung! Åh, oh, en stor jävla gös! Åh! Oh, oh. Det är en... Ja, ja, det är en 10 va? Ja! Alla dagar i veckan! Ja! Det är fan en tyckare skötte! Den är ju grov! Min betet känns som den lossnade när jag hoppade. Ja, jag såg det. Det är jävla roligt. Koncentration! Ja, det är helt jävla sjukt. Ute med Peter här nu. Mission complete. 10-2 var väl fastställt till va, Peter? Vi var ju uppe och pendla på 10-5, mellan 10-5 och 10-1. Så vi tar 10-2. Alltså, den är så jävla fin. Och vinden vred. Och då känns det som att det hände någonting. Nu är det ju massa ekon uppe liksom. Kolla vad fet den är. Det är helt... Galen, galet fet. Upp, nu har jag fått plumpa i också. Ja, vi tar några bilder nu, ska få gå tillbaka. Brutalt. Det är inte grov, det är liksom... Det är helt sjukt.